Ça. Donc. Sénégal. Elle est une Miu-Miu cachée. Elle est Bestaval, c'est Bestaval. Fantastiskt snygg. Den kostar lite för mycket pengar. Mer än vad jag har vunnit. Så valet är mellan dem och kavaj. Så får vi se hur det blir. Och den här kanske. Lite fin med ett väck. Malmö. Oh.